Mina vänner, det är onsdag den 13 april och den här vloggen började väldigt oklart. Jag började alltså filma det första klippet du såg i måndags klockan typ 17, 15 kanske. Och nu är det helt plötsligt onsdag. Det har hänt en jävla massa sen vi hörde sist. Och det jag filmade då var, och det här får jag säga, är det reklamsamarbete med naprapatlandslaget och Kajsa. Jag var hos min naprapat som också har blivit Davids naprapat. David sitter här. Vi har börjat gå till naprapat för att jag har haft så mycket problem med min ländrygg och smärta i axlarna. Och David har också sina problem med smärta. Så då slog vi våra kloka huvuden ihop och Kajsa är fantastisk. Så jag tänker att jag börjar med att fråga, skulle du som tittar på den här vloggen vilja att jag i en kommande vlogg filmar det hon gör? För vi genomgår nämligen massage, stötvågsbehandling och någonting som heter dry needling. Och dry needling är det sjukaste. Det är typ som akupunktur. Men jag brukar alltid säga att man stoppar in nålar och så vispar de typ runt på triggerpunkter eller problemområdena där man har ont. Sen nu, det senaste tillskottet hon har tillfört i vår lilla behandling är att hon kopplar på el. Och det låter brutalt och det känns brutalt mycket, men det är så sjukt effektivt och så jävla bra. Så att det kanske skulle vara kul att få lite mer. Jag hade ingen aning om de här metoderna överhuvudtaget innan jag började gå till Kajsa. Nu i alla fall står vi på Davids föräldrars garageuppfart. Vi har alltså åkt från Stockholm till min familj först måndag kväll, så vi kom fram måndag kväll till tisdag. Sen bilade vi vidare från mina föräldrar till Davids föräldrar. Nu ska vi bila vidare från Davids föräldrar till Ystad. För i julas fick vi en födelsedagspresent, höll jag på att säga. Julklapp. Inte alls, en julklapp. Det är mycket nu runt jul och sådär, du vet. Jag fyller i år, så det är lite lätt att blanda ihop de här. Men det är en julklapp från Davids lilla syster. De gav oss en övernattning plus middag på Ystad. Saltsjöbad säger man, inte havsbad. Nej, Saltsjöbad. Så vi ska checka in där, sen har vi bokat på att vi ska få en behandling. Men alltså vi ska ha det så göttigt, va? Så att vi ska precis sätta oss och köra iväg. Jag har tagit en halvdag idag. Så även du, va? Eller du ska jobba lite fortsatt från bilen. Ja, lite till. Lite till. Så att ni kan tänka er, kommande timmar kommer jag alltså få sitta i tystnad. För David har möten på telefon. Härligt för mig och så vidare, jag som älskar att vara tyst. Så ingen musik. Nu drar vi i alla fall dit och checkar in och har lite spa-mys. Det blir väldigt spännande också att de två vloggarna som har kommit upp efter mitt lilla uppehåll, båda har involverat spa, så det känns som att vi lever ett spa-igt liv. Ja. Men så kan det vara ibland. Ja. Så nu så sticker vi till Ystad. Vi lyckliga där uppe. Då är vi precis framme på rummet och vi fick ett rum som vetter ut mot poolområdet. De har en sån här utomhuspool som är på en, som en innergård. Inte kanske jätteoptimalt att använda i april. Alltså det är förmodligen svinkallt i alla fall i luften. Kanske att poolen är varm, jag vet inte. Det är ingen annan som har tänkt att de i alla fall simmar omkring i poolen, så jag tänker att den är förmodligen kall. Men extremt mysigt. Sjukt mysigt med ett lounge area, jag tänker på så här sommarbesök om det är någon som planerar att åka hit. Vi har precis checkat in på rummet som sagt. Så här ser rummet ut, här är sängen. Badrummet, då var det och byter om. För vi ska ju som sagt om typ en kvart vara på våran behandling. David ska ha en hot stone massage och jag ska ha en relaxing massage. Det känns extremt gött. Så det ska bli jätteskönt att säga, även att vi precis var på en liten spa surprise, så är det ju, man tackar ju inte nej till en till kan jag ju säga. Och det känns bara skitmysigt att komma iväg lite så här inför påskledigheten och starta den på bästa ultimata sättet genom att helt enkelt ha noll saker att bry sig om. Så det ska bli super super duper mysigt. Så nu dags att byta om och sen ska vi springa till vår behandlingstid. Klockan är nu, den har inte ens kollat, 16.54 och vi har precis kommit tillbaka från massagen. Kommit tillbaka till rummet från massagen, det var det jag skulle säga. David tog en hot stone massage, alltså så här varma stenar som är väldigt så här relaxing. Jag tog en massage som hette relaxing massage. Nu poppar David en flaska, men undrar vad jag... Men det går... Nej, men för fan, kan inte skjuta på mig, du är inte klok, Madicken. Åh, ser du, den hänger där. Nej, men David! Åh! Men sluta. Kolla.
Du kan inte. Jag hade som sagt en relaxing massage och den var minst sagt relaxing. Jag gillar ju lite hårdare tag, alltså när det ska vara lite så här. Man får gärna ta i, hittar man en knuta, tryck lite på den. Det här var mer lite som känns av en solsaga, ni vet, kommer ni ihåg det? Att man gör så här tre likadana drag på vardera sida, men jag vart ju jätteavkopplad. Men det enda var att vi insåg att 45 minuter var de här behandlingarna på. Jag hade kunnat ligga där i typ 60 minuter. 90 minuter. Alltså det är så skönt när man kommer ner i den här. 45 minuter för mig är lite lagom att man så här börjar. Då börjar jag landa i något så här litet, vad säger man, zen-mode. Typ att jag verkligen känner att så här, nu kopplar jag av. Och så har man så här. Så då var det klart. Man bara, nej, are you kidding me? I wasn't ready for this. Nu blir man serverad lite. Skål. Är det plast? Ja. Var inte det här plast? Nej, det var riktigt. Ah. Tabben när vi har glas på. Glas på rummet och plastglas på från baren eller från vad heter det? Från behandlingshemmet, ja. Vi fick såna här jojoba juice eller något sånt där. Jag dricker hellre bubbel, ja. Nu så har man fått flottigt hår för att hon har haft olja på händerna och man ser det på mitt huvud. Så nu ska vi hoppa in i varsina dusch och svida om till kvällens outfit. Vi hade tidig middag, vi kan inte äta mat så här tidigt, men 17.30 till 19.30 har vi. Ja, 19.30 middag. Har vi. Och 19.30 har vi spat. Eller har man fått en sån tid tilldelad för ändå för att det inte ska vara helt överpackat med folk. Så det är statusen just nu. Vi bara njuter. Nu kommer faktiskt solen fram lite. Jag håller tummarna för att det kanske kan få vara soligt imorgon med. Det är fortfarande lite grått, men det är fortfarande ljust om de inte har dragit på någon. Om inte har spotlight någonstans. Jag sa precis det förut i min update att det är ingen annan som gör det. Så det känns inte som att det kanske är att rekommendera. Men det ser ju extremt lockande ut. Skål igen, man kan ju aldrig skåla för mycket. Skål för livet, skål för dig, skål för dig. Du får inte vara med dig. Turné med David. Här är du, med Kina. Här var vi på vägen hit. Nej, jag har redan spelat paddel. Och du kommer där. Here's the girl. Skål, vad duktig du var. Vi är nu på väg till middagen. Och klockan är typ, det är typ 5 minuter kvar så vi har bord. Det ska bli skitmysigt. Nu sitter vi och ska välja. Vi har bokat 3-rätters middag så väljer man antingen en förrätt, en varmrätt. Eller man väljer båda. Nu är det mycket här. Man väljer en förrätt, en varmrätt och en efterrätt. Men det som var nice var att, att den inte är förvald. Men kan vi prata om hur mysigt med så här vin, lite så här vinkällarkänsla. Jätte så här ljust och fräsch inredning. Skitgrym servitör. Men här pratar vi om. Tänk åka ett kompisgäng när det är sommar. Havet ligger precis här ute. Och sen är det typ en bar precis runt hörnet här. Där ser man baren. Och att sitta här ute efter att man har käkat middag. Nej men alltså så jävla trevligt. Jag sa soppa, vad var det för någonting i? Det var jordärtskocksoppa. Med någon typ av chips och parmesanskum. Skum, så allt det är liksom vitgulaktiga runt omkring är parmesanskum som är runt om själva rätten. Jag har en langosskagen variant med rom. Alltså så jävla gott. När bygget är så lågt så att jag slår i huvudet. Jag skulle precis säga att jag skulle precis börja filma. David tyckte det var synd att jag inte fick det på film. Men jag slår liksom i här uppe på. Helvete. Det är inte byggt för någon som är 1,97 mellan ögonen, höll jag på att säga. Men, aj som satan, det kändes kan jag säga. Nu har vi varit på middag som sagt och alltså, det har varit så jävla gott. Och vi har haft en servitör, Egon, din stjärna. Alltså han har varit så jävla rolig, skämtat med oss vid bordet hela tiden, haft så bra tips, rekommendationer på viner, på maten. Nej men alltså vi har ätit så mycket och jag är så proppmätt. Alltså jag är så proppmätt så att jag har nästan till en så här matkoma, du vet. Att man bara, godnatt, this is me signing out. Men vi har inte ens hunnit vara på spat än. Så det är planen att vi ska göra nu. Vi ska byta om till våra badkläder.
Vi har druckit en flaska vin, vi har druckit lite bubbel, vi har ätit, till förrätt åt jag en skagen lango. Sen åt jag sej, alltså fisken sej med potatis och något så här god så att det var så jävla gott. Det var så gott. Till efterrätt var tanken att jag skulle ta lite så här ostar, men då tog jag rabarber. Vad sa de? Rabarber, alltså var så här rabarber chaufräs med vaniljglass, massa crunchy crunch. Det var så gott. Klockan är nu typ 12 på natten och vi kan ju säga att vi gick till poolen och det var så sjukt trevligt. Alltså vi kom in till första poolen där det var så här varm källa med ganska lågt vatten. Där har vi alltså blivit sittande typ de senaste 3 timmarna. Ja. Alltså på en och samma plats. Så vi köpte med oss en drink, tog med den in. David gick och köpte en till drink. Sen blev vi liksom semi-attacked av 2 assköna godgummer som var skitroliga, som vi har suttit och pratat med, jag tror i typ 3 timmar, för vi var precis mitt uppe i att sitta och prata om en grej. Precis då kommer de in och bara, gud det var så kallt ute, det var helt sjukt, och så bara, kom in till den här varma poolen, och så börjar vi prata. Sen så har vi suttit i 3 timmar va? Slutet vi bara, men alltså, nu börjar liksom folk plocka så här, släcka ljusen, så kollar vi på klockan och bara, klockan är 11:50 och de stänger ju spadelen vid klockan 12. Så nu är vi tillbaka på rummet. Vi ska krypa ner i sängen och sova. Sen väntar hotellfrukost. Alltså det är mitt bästa. Jag älskar ju hotellfrukost. Jag var till och med så rolig att jag bara, David, ska vi kolla på roomservice sen om man kan få det till rummet? Så vi ska kolla om det går. Annars går vi såklart och äter frukost. Men det var bara så här, sist när vi var på Frank Sinatra sviten på Grand Hotel Saltsjöbaden, så blev man ju bortskämd med att kunna krypa ner. Alltså gå upp, öppna dörren, ta emot frukosten, krypa ner i sängen och äta den i sängen. Det hade man kunnat göra. Hade kunnat, eller kan? Hade kunnat. Hade kunnat. Det kan man inte. Nej, man hade kunnat beställa tidigare. Yep. Nej, det finns en deadline. Men det var inte så mycket. Nej, men så länge man har scrambled eggs, någon liten kurv och juice och kaffe. Mm, äggor och bacon. Nej, sluta. När var deadline? 09:30. Va? Jag kan ju inte beställa det innan jag kom. Men det är lite, hit. Lite, känner jag. Lite, lite. Det är väl allt vi behöver. Så svintrevlig kväll. Riktiga godgummar vi chitchattade med. Och jag har inte ens sett hela spat. Jag har sett första poolen. Sen fanns det utomhuspooler, en till inomhuspool. Och du sa en till inomhuspool. Ja, så det var typ en liten bubbelkepp. Men vi hamnade i typ den varma källan. Som är så här ganska lågt vatten, ni vet. Men precis bakom oss hade vi en brasa. Jag tog inte med mig varken den här kameran eller min telefon till spat. För jag tänkte att det är dags att disconnect. Och jag vill inte heller filma andra personer som är i spat under samma tid. Så att det var av respekt till andra som jag inte ville filma. Men nu när vi satt så här länge så tänkte jag, nu hade jag kunnat filma. God morgon. Det är torsdag den 14 april. Och vi ser varningstypen här. Det är rätt lågt för någon som är 1,97. Vad här gick och inte såg det här, fick fullt upp och pratade med David och slå i huvudet något helt fruktansvärt. Och jag bara, vad gjorde du precis? Jag slog huvudet lite. Alltså det gjorde så jävla ont, men det vet ju säkert du också om hur det känns att slå i huvudet, man blir ju galen. Så nu ska vi gå till frukosten, klockan är, vad är klockan David tror du? Typ 9. Och det är dags för frukost, alltså hotellfrukost. Det var så jäkla bra frukost. Men det var allt ifrån så här chia pudding till scrambled eggs, korv, massa frukt. Det var diverse alla pålägg, varma scones som låg i en ugn. Om man hur drömmit, pannkakor, men allting man kan önska sig. Kaffe och alla juicer och chaufräs och chaufräs. Jag ångrar dock lite att vi inte tog med oss kaffe till rummet. Det var lite trevligt. Helvete. Sipp. Satan. Klockan är nu 11:53. Vi har precis checkat ut och satt oss i bilen. Man bara, no shit Sherlock. Vi ska nu ta en sväng in till Malmö. Vi ska åka till Emporia-gallerian och
Du som har följt mig ett tag vet att jag har bott i Malmö i 1,5 år. Från 2017 till sommaren 2018. Så jag har inte varit där sedan dess. Och nu ska vi nämligen åka och träffa Nelly och hennes mamma Josefin. Och jag har inte träffat dem på, ja men först har pandemin varit nu i senaste typ 2,5 åren. Och sen var det säkert 1,5 år innan det vi träffades. Så totalt typ 4 år sedan vi sågs. Så det ska bli sjukt mysigt. Sen vi såg sist har ju Nelly flyttat och blivit mamma. Hur sjukt. Och jag har ju känt Nelly sedan hon var typ 11 år gammal. Och nu är hon mamma. Och nu ska vi träffa Josefin, Nelly och lilla Valentin. Det ska bli så jävla mysigt. David sitter här bredvid. Han mailar lite, jobbar lite. Det är ju som sagt skärtorsdagen idag. Initialt var tanken att han skulle varit ledig. Men ibland livet inte riktigt som man har tänkt sig. Vi har nu kommit fram till Emporia. Och vi insåg att vi vill ju såklart ha med en liten present till Olav och Nelly och lilla Valentin. Så att vi håller på att köpa. Vi blir den här tröjan. Med de här byxorna. Som ett litet set och sen den här lilla bodyn. Så jävla gulligt. Så jag smäller av här innan jag kunnat spendera varenda krona jag har, tror jag. Allt är så förbannat gulligt. Är det här för ett familjegäng? Det var nej. Som vanlig ordning. Fly. Hej. Ja men alltså hur gullig. Vi är på landet. Nej men alltså, vad är det som händer? Nej men vad är det för obehagligt rally? Tyst! Klockan är 6:15 på kvällen och vi har precis kommit hem till Davids familj. Vi ska grilla. Det blir årets premiärgrillning. Så jävla gott. Så att vi, körningen har gått jättebra. Vad heter det? Vad sa du? Nej, den där luckan ungefär. Ja, vad tråkigt. Du som älskar att vara på kameran annars. Vi satt på Emporia med Nelly, Olav, Valentin och Josefin typ i över 3 timmar. Alltså tiden bara flög förbi tills vi bara, men gud vi måste ju börja röra på oss för att vi har ju, det är nästan 2,5 eller 3 timmar nästan från Malmö hit till Karlskrona. Så att det, så blev det. Och då, men tiden flög förbi, det var så sjukt mysigt att ses och alltså Valentin är så gullig så att jag smäller av. Hallå. Och, ursäkta. Vem pratar du med? Pappa, han står ute. Pappi, svärfar, han är ute och griller, vet hur jag är ful. Men herregud, ska du slå sönder hela bilen eller? Så det har varit så sjukt mysigt att träffa dem efter så här många år. Det är helt galet att tiden bara liksom flyger förbi och ja, David stängde inte bakdörren om ni undrar vad det här är. Men sjukt mysigt och jag tänker att jag rundar av vloggen här. Jag hoppas du har tyckt om den. Glöm inte ge den en tumme upp och prenumerera och lämna en kommentar och så här. Ni vet allt det där. Det känns så jävla tjatigt att säga det. Men det är så sjukt viktigt. Inte minst i de här tiderna när YouTube-algoritmen inte är på min, till min fördel. Så att glöm inte att göra sådana saker. Det tycker jag är jätteroligt. Och så hoppas jag att vi ses supersnart igen. Så tills vi ses nästa gång. Kom ihåg att du är fantastisk precis så som det är. Take care. Bye.